Hej och välkommen till den här videon. Jag ska i alla fall nu ta och träna. Jag valde att börja denna videon mycket senare så ni inte skulle behöva få med när jag är i skolan och sånt. Min lektion har egentligen enligt schemat inte slutat än, men vi slutade tidigare. Vi hade typ bara en halvtimmes lektion, vilket var väldigt skönt. Så klockan är inte så jättemycket nu och mina lektioner är slut. Den är 11:04 och det är 20 januari. Jag ska som sagt nu ta och träna och sen ska jag ju såklart duscha efter det. Sen ska jag spela in en video efter det, den videon som ska upp nästa vecka. Vilket jag är faktiskt väldigt exalterad på att spela in den videon. Så ni får hänga med mig på det jag gör idag. Jag har tränat och duschat och fixat för videon jag ska spela in nu. Så jag har bäddat sängen för att det ska se trevligt ut. Och här är min kamera. Jag ska hämta lampan. Och sen ska jag spela in denna videon. Nu har jag spelat in videon klart. Det tog väldigt lång tid att spela in den. Mycket längre än vad jag trodde. Nu är klockan 13:30 och jag tänkte jag skulle äta nu. Jag tänkte också att jag skulle äta middag vid 6, men nu blir det väldigt mycket senare lunch. Men ja, vi får se. Men jag ska i alla fall äta lunch nu. Jag vet inte dock vad jag ska ha. Jag har inte funderat på det. Men ja, jag ska se om jag hittar någonting. Nu bestämde jag när jag skulle göra min lunch att jag skulle spela in en video samtidigt. Så att medan jag gör min lunch så kommer ni inte kunna se det, för det får ni se i den videon som jag inte vet när den kommer upp riktigt. Men ja, så om ni vill se när jag gör min mat så får ni kolla om 2-3 veckor så kommer denna videon upp. Okej, så min mat är nu färdig och jag spelar klart den delen av videon färdigt. Så det jag gjorde var mac and cheese. Och jag testade att göra det. Gick så där. Ni får kolla hur det gick i videon. Och sen har jag Pepsi Max i SodaStream i glaset. Nu har jag precis ätit upp. Och nu ska jag diska för att det är en hel del disk. Jag ska dock börja med att ta med diskmaskinen för att den satte vi igång idag på morgonen. Eller mamma gjorde och så det är ju rent, så jag måste tömma den innan jag kan sätta in någonting i den. Det har gått en hel del timmar sedan jag pratade med er senast. Kameran behövde laddas så jag satte den på laddning. Och jag höll på att diska klart. Sen har jag gått med återvinning för att vi hade väldigt mycket. Och mamma och pappa har följt mig om jag kunde göra det. Så jag slängde återvinning. Sen gick jag även till akademibokhandeln och köpte kludd. Sen kom jag hem. Och så började jag göra fika.
vecka för att det är till den här andra videon som jag håller på att spela in idag också. Så jag skulle göra den, spela in den delen av videon och då använde jag den här kameran också. Så jag kunde inte uppdatera er. Jag ska ta och lägga mig i soffan lite och ta det lite lugnt för att jag inte gjort det på hela dagen. Jag spelade in en video som tog typ 1,5 timme. Sen så skulle jag spela in den här andra videon. Så tränade jag. Alltså jag har gjort så mycket idag. Och jag har också tagit thumbnails till alla dessa 3 videos. Så i 3 videos kommer jag exakt samma kläder på mig. Inte jätteväl inplanerat, men orkar inte byta tröja så det får bli skitbra. Nu är klockan 18:34 och jag tänkte göra min middag. Jag är inte jättehungrig, men jag behöver ändå få i mig mat och jag vill inte äta vid 8. Jag vill äta vid 7. Så jag ska göra min middag nu. Jag har kollat på YouTube som jag sa att jag skulle göra, men jag kollade bara typ en kvart för att jag höll på med min GoPro väldigt länge för att den inte ville uppdatera. Men nu ska jag i alla fall göra min mat. Och jag kom på att jag har glömt att ta fram köttbullarna från frysen. Det jag tänkte göra är köttbullar med makaroner. Det är det bästa jag vet nu hemma själv. Färdigt, jag har diskat för 3:e gången idag och även spelat in en till del av den videon jag håller på att spela in nu. Det är därför min systemkamera står här. Jag tänkte nu att jag skulle ta bort mitt smink. Ja, nu ska jag i alla fall göra det och så ses vi efter när jag är i soffan igen. Nu som ni kan se så har jag fått bort mitt smink och jag tog på mig min Treasure hoodie. Jag har spelat klart den videon som jag hållit på med under hela dagen. Så nu har jag ännu en video färdig.
och bara att redigera, vilket är väldigt, väldigt skönt. Nu har jag två videos som inte är några vloggar, och så håller jag på med en annan som inte är klar, men det är inte heller en vlogg. Så jag är väldigt exalterad till när dessa videos kommer ut. Nu är klockan 9:30 och jag tänkte att jag skulle ta och borsta tänderna och lägga mig i sängen nu. Så vi hörs igen imorgon på morgonen eller vid lunch någon gång imorgon. Nu som ni kan se så har jag vaknat. Jag tog och duschade av mitt hår direkt när jag vaknade, för att jag kom på att jag verkligen började duscha det. Och jag vaknade tidigare utan alarmet som jag hade på. Så jag bara, jag kommer inte kunna somna om. Så ja, jag tog och tvättade håret. Nu är klockan 9:28 och jag tänkte ta och äta frukost. Min lektion börjar 10:10, så jag har 40 minuter tills min lektion börjar. Nu har jag gjort färdig min frukost och det här ska jag äta till frukost nu. Mamma gjorde potatisplätta till mig, så det ska jag äta. Och så ska jag dricka denna juicen och så ska jag ha lingon till mina potatisplättar. Sen till efterrätt så ska jag äta denna frukten som jag och Andrea skärde i måndags. Eller skar, eller vad det heter. Och sen tänkte jag äta upp den här kakan också, så jag inte behöver slänga den. Så det här blir riktigt gott. Nu är klockan 11:15 och min lektion har slutat. Jag tänkte att jag skulle äta lunch nu, för att jag har endast 45 minuters lunchpaus och det brukar gå väldigt fort, så jag brukar inte hinna äta senare än vad jag vill äta. Jag vill egentligen inte äta så här tidigt, men när man har lektioner så får man ju äta vid en viss tid när man har lunch. Så jag ska äta nu. Jag tänkte att jag skulle ta pizzor som blev över sen i fredags. Så här har vi min pizza. Det är inte jättemycket kvar, så jag tänkte att jag även skulle äta en macka med ost, så att jag får lite mer i mig än den pizzan. Och sen även frukten. Jag hann inte äta upp den innan för att min lektion började. Så det ska jag äta. Och sen ska jag dricka upp min Pepsi Max blanddryck. Sodastream. För jag inte gjorde det igår. Så det blir maten för idag. Nu har jag käkat klart lunchen. Det var väldigt god pizza, även om att den var sen i fredags. Så var den ändå god när jag värmde den i mikron. Nu är klockan 11:55 och min lektion börjar om 5 minuter. Så för att jag är så trött så ska jag sätta mig här i sängen och ha lektionen. För ja, jag orkar inte sitta vid skrivbordet. Man får ibland sätta sig i sängen, tycker jag. Så jag ska göra det och ha min historielektion som jag har nu. Sen har jag engelska. Och sen har jag en rast på en halvtimme och sen har jag dans. Okej, så nu är min historia och engelska lektion slut. Klockan är 14:52 och min dans börjar om 8 minuter. Jag fastnade vid redigering. Jag redigerade den här rasten jag hade en halvtimme. Och nu spelar jag in det här med min telefon för att jag för över klipp från med synkortet till datorn och det är inte klart. Och det har stått på 97 i en kvart. Så jag vill inte ta ut det, för att allting har inte importerats. Jag kan se det, men det står på 97. Alltså ja, jag vet inte, det är något strul. Så jag får spela in med min telefon tills att någonting händer. Så ja, det är i alla fall det som händer nu. Så ja, jag ska gå ut i vardagsrummet och ha danslektion. I'm seeing shimmers in this honesty and dreams. Up in me, bringing back memories. Yes, I've been wasting like grown summer, left by champions in stride. I wanna take back.
is waiting. We waste our lives lying with fame. We step on knives to press that time. We waste our Det känns som att klockan är mycket mer än vad den är, men det är bara jag som är väldigt trött. Jag tänkte jag skulle avsluta videon här för att jag har ätit nu. Och efter jag har ätit så gör jag inte så himla mycket om jag inte har plugg. Jag borde redigera, men do I have the energy for that? No I don't, so... Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp. Och prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hej då!